Den här gången så har jag samlat alla våra härliga vinnare i deras egna kvarter för att fira! Och det finns en kvinna som jag vill hylla lite extra mycket idag. Hon heter Margareta Gustafsson. För hon har vunnit postnumret med 8 lotter och det betyder 80 000 kronor! Så då tycker jag att vi kör igång och då har vi en Daniel Ahlqvist och Anna-Karin Persson som får komma upp och hålla mig i sällskap här på scen. Blommor. Tack så mycket. Ni är vinnare i postkoden och det betyder ju ett guldkuvert. Vill du dra mammas check? 100 000 kronor. 100. 200. Tillsammans har ni vunnit 400 000 kronor! Alltså det är ju inte klokt! Spontant, vad köper man för 400 000 kronor? Vi är inte gifta. Nej, vi är bara klovade så länge så. Ja. Men nu kanske blir av. Stort grattis hörni. Tack så mycket. Grattis. Då vill jag säga välkommen till dig Åsa, upp på scen. 100 000 kronor. 200 000 kronor, Åsa. Tack snälla. Tack själv. Vad ska du göra för de här pengarna? Renovera huset. Kanske göra en resa också. Mm. Är du en ordningsam? Jag står här och känner mig lite smått irriterad på dig. Du är en slarver. Jaså? Ja, jag tycker det. Jag tycker här står vi alla och ska ha en mysig liten fest här. Och du har bara parkerat din bil bara rakt i festsinnet. Va? Åsa, du har precis vunnit en Volvo V60 till ett värde av 337 000 kronor! Ett jättegrattis! Tack snälla! Ja hörni där hemma, ni kan ju faktiskt också vara vinnare den här veckan. Om ni bor i Hjärtum, Slöinge, Örebro eller Norrköping. Ett stort grattis till er. Och här står jag med en annan vinnare i just postnumret. Ja. Jättegrattis till dig. 10 000 kronor. Åh, tackar. Och 20 000 kronor. Tack så mycket. Vad gör man för det här lilla bidraget? Till min son. De går till honom. Du ger bort dina pengar, men jag har ju faktiskt ett litet konstverk till dig här uppe på scen som jag tänkte att du skulle få njuta av. Genom att jag visste om att du är konstnär och allt. Under mitt konstverk så finns det ett annat konstverk. Åh nej. Mm. Wow. Och då undrar jag, vad väljer du? Mitt konstverk eller baksidans konstverk? Det är klart det är väldigt kvärt. Du ser. Ja. Är ni med allihopa där ute? Ja! Då drar vi. Oh. 1 miljon! Jag svimmar! Oh wow! Herregud! Det första jag tänkte, vilken amatör med sitt tavla. Fast den vågar inte säga. Jag tror att jag drömmer. Men säg det nu så alla får höra. Vad har du precis blivit? Miljonär! Woo!